Titan told scribes some impotence. Sabi, o? Sering, di ba sa long porta? Tu kuy til otta? Dividara met tu kuy til 3. Sorry, tu kuy til otta minus 3. Alika met tu kuy til 5. So, ni, da, i fjuton elva så ni gjorde redan reglerna. Så jag använder nu 3 upphöjt till 3. Och det blir 3 upphöjt till 3. I fjuton tio så ni har skrivit reglerna. Så det här är 3 upphöjt till 6. Se. 10 upphöjt till 7. Dividerar med 10 upphöjt till 3. Lika med 10 upphöjt till 7. Så det är med 3. Så har vi 10 upphöjt till 4. D. Har vi 10. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 5. När det finns ingen, det måste vara exponenten 1. Så har vi 10 upphöjt till 1 plus 2 plus 5. Så har vi 10 upphöjt till... Nej, 8, inte 6. 8 ska det vara.